Jag ska bestämma vinkeln V och vinkeln V, det är den här vinkeln som finns där då. Och hur bestämmer jag den? Jo, det här är vektorer. Och vektorer går att parallellförflytta. Så den här vektorn som finns här kan jag parallellförflytta hit bort. Så den här sträckan här borta som finns här, den är också 273 newton. Och då blir den här vinkeln här 90 grader. Och då får jag en rätvinklig triangel där den här vinkeln är motstående den här sidan. Och den här sidan är närliggande den här vinkeln. Och motstående katet och närliggande katet, då pratar vi tangens. Så vi får då att tangens för vinkeln V är lika med motstående katet 273 newton delat med närliggande katet som är 428 newton. Sådär. Newton-tecknen behöver inte finnas med i lösningen, så vi skulle kunna sudda bort dem. Det brukar bli snygga så här. Så vi ska se. Sådär. Och så sen så tar vi och tar arktangens på båda sidor. Så får jag att V är lika med arktangens 273 genom 428. Sådär. Och arktangens, parentes, 273 delat med 428. Sådär. Då får jag det där till 33 grader. Så V är ungefär 33 grader. Svar. Vinkeln V är 33 grader. Ska vi vara riktigt korrekt, eftersom det är tre värdesiffror där och tre värdesiffror där, så skulle vi kunna skriva här 32,5 grader, för då får vi samma antal värdesiffror som vi har där då.